Han berättar om de här 10 sakerna. Sen börjar han att prata om vem är Allah. Om vi känner vem är Allah, allting kommer att ändra sig. Allah subhanahu wa ta'ala, han som ger allt. Allah subhanahu wa ta'ala, han som är mäktig, han som tar hand om allting, han som skapar allting. Det är Allah subhanahu wa ta'ala som han försöker att förklara hur vi kommer att förstå det, förstå vad Allah subhanahu wa ta'ala vill från oss. Sen han berättar om den man eller den person eller den människa som gör synder. Hur Allah subhanahu wa ta'ala kommer att förlåta honom och acceptera för honom dua eller förlåtelse. Då kommer han med att förklara 5 sakerna som det hänt mellan 2 personer. En som heter Junayd, som han börjar och säger 5 saker. Om du vill att du synder mot Allah subhanahu wa ta'ala, hitta en annan plats än universell, än jord. Hitta någon annan ställe som du kan göra den här synden. Svara till honom, hur kan jag hitta det? Det är bara den här universell som jag finns och befinner mig i. Så fråga om du hittar en annan ställe som du kan göra ma'asiyah, att göra synder mot Allah subhanahu wa ta'ala, säg till mig var någonstans. Den andra saken att إذا أردت أن تعصي الله فاذهب إلى مكان لا يراك أحد. Gå till någon ställe som ingen kan se dig. Om du kan hitta till stället som ingen kan se dig, du kan göra synder där. Och det är naturligtvis, det finns ingen alls plats utan att Allah subhanahu wa ta'ala vet. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Allah vet exakt vad vi gör, vad vi har blickt på ögonen, vad vi har sett eller vad har vi gjort eller vad vi håller i vårt hjärta. Det Allah subhanahu wa ta'ala vet allt om det. Så finns det ställen som vi kan göra det. Det är frågor till den mannen som frågar till den tredje saken. لا تأكل من رزق الله. Äta inte från Allahs risk. Allahs välsignelse. För att Allah ger till människor. Om du äter det och du gör synder efter, du känner sig som väldigt konstigt. Det är precis som någon som är ute dig massor och sen du slår honom efter. Det blir så. Så om du kan äta alla vad Allah subhanahu wa ta'ala, och det är risk, allt vad det finns i hela världen. Om du kan äta det, kan du göra den här ma'asiyah, kan du göra den här synden. Det fjärde saken, kan du undvika död? Är du död? Om någon kan undvika död, kan man säga det. Allah subhanahu wa ta'ala bestämmer när vi livet och när vi lämnar. Och när Allah subhanahu wa ta'ala kommer att ta vårt liv utan att fråga oss. Det kan hända när som helst. Det kan hända i moment. Kan vi undvika den här? Om du gör synden mot Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ger order till änglar att de tar dig och kastar dig i helvetet. Kan du undvika det? Och vem är den ängel som kommer att lyssna och lida och följa Allahs order? Vem den ängel? Det är så stort ängel som vi kunde tänka och fundera, subhanallah. En av dem mellan sin ben och sin knä, det är mellan himlen och jord. En ängel bara. Och vi kommer att göra ma'asiyah. Vi kommer att göra synder mot Allah subhanahu wa ta'ala. Vår bror fortsätter och säger vad Umar ibn al-Khattab, när han ser en som heter Abu Darda. En som heter Abu Darda, en av de följande av profeten. Och han säger till honom, vad har du gjort Abu Darda, eller vad du förbereder sig för Allah subhanahu wa ta'ala? Så säger
Abu Durayd, Abu Darda, han säger ما هو الزاد؟ vad kan jag ta med mig till att träffa Allah subhanahu wa ta'ala? Han säger sa'a, en timme, så jag kan göra allt i den här timmen för Allahs skull. Det är inte räcker för någon av oss om vi säger att vi kommer att dö nu. Vad ska vi göra? Kan vi hinna göra någonting? Någon av oss som säger okej, jag ska gå och vi. Den andra säger jag går för de människor, vad har jag gjort mot dem? Den tredje säger Allah, jag kan bara betala zakat. Men det är inte tillräckligt. Och när död kommer, det blir ingen chans för att vi kan tänka på ett annat sätt eller på ett annat sak. Han påminner oss om begravelse. När vi dör och vi kommer till begravelse. Vad är det i den här en meter och 20 centimeter lång och 60 bred. Vad har vi där? När vi lägger det, vad har vi med oss? Pengar och familjer kommer tillbaka och lämnar dig med din gärningar. Vad har du gjort? Du kommer att ta det med sig. Ingen annan. Du kommer inte att ta pengar. Du kommer inte att ta barn eller familjer. Alla ska komma tillbaka. Och du stannar ensam med din gärningar. Vad har du gjort? Räkna det. Och gå igenom. Och fundera. Hur ska det bli? När vi kommer till begravelse. Det finns vad vi kallar vad ska man säga? يعني ضمة القبر. Eller någon kan hjälpa mig med ضمة. Det betyder att lämna som vi kan tryck av qabr, av begravelse. Som vi kan inte tolerera. Och alla människor kommer att få det. Subhanallah. Har vi förberett oss för den här ضمة? För det får tryck in i qabr. Vi måste förbereda oss för det som kommer. Plötsligt och ingen advars. Ingen chans för att vi säger ge mig imorgon eller en tid så jag kan förbereda mig. Det går inte. Den enda person som fick det är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innan han dog, Malak al-Maut, han kommer, den egen fördöd, kommer till profeten och frågar honom, vad vill du Muhammad? Vill du stanna eller vill du gå till Allah? Han väljer att gå till Allah subhanahu wa ta'ala. Och vi vill inte gå och väldigt land. Vi kommer att dö. ولا تدري نفس بأي أرض تموت. Vi är här i Sverige just nu. Men om du reser i semester, jag kan dö där. Jag kan dö en annan ställe. Så det är inte Sverige som är en plats som jag kommer att dö i. Jag kan dö i huset, jag kan dö utanför. Ingen som vet och har säkerhet att komma att dö i ett ställe som du väljer själv. Sen profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam brukar säga أعمار أمتي بين 60 och 70. Muslimisk nation har ålder för mellan 60 till 70. Det betyder att vi måste hurry up kan man säga. Snabba. Hindra sig för den här moment som det kan hända vad som helst. Vår behov fortsätter med en väldigt bra saker här som han visar på bilder. Och ni tänk, de som inte förstår arabiska, vad ser han och vad är det som bilder finns? Någon av sahaba, de säger om jag sover på kvällen, jag visste inte om jag kommer på nästa dag. Jag vaknar på nästa dag. Kanske det är sista natt, det är den här natten. Och nästa dag jag inte finns. Så de gör allt och de förbereder sig för den här momentet. När vi saknas den här kontakten med Allah subhanahu wa ta'ala, vi skulle inte säga jag har gjort massor av synder, men vi bara säger vi har stor Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, som hjälper oss, som tar hand om oss, som förlåter oss
som välsignar oss. Även då, vi har gjort massor. Men Allah subhanahu wa ta'ala kan förlåta. Det är alltid honom. Och al-Ghafur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala säger i den här hadis till alla människor: om ni kommer till mig med fullständigt synder från jorden till himlen och frågar mig att förlåta dig, jag kommer att förlåta dig. Stor chans. Det är fantastiskt att människor, vad de gjort med felaktigt mot Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala säger bara kom. Om vi vill, skulle göra det. Anledning för att vi tycker om Allah. Hur kan vi förstå det? 10 saker. Innan dessa bruk säger judarna och kristna, när de vill kontakta Allah subhanahu wa ta'ala, de går judarna på lördag. Lördag är den helig dag för dem. Och kristna, de har lördag, söndag, som de kontaktar Allah. Men muslimer, de har alltid att de kontaktar Allah subhanahu wa ta'ala. 2 rak'at, gå och gör wudu och gör salat till Allah subhanahu wa ta'ala. Du får belöning, du får kontakt med Allah subhanahu wa ta'ala. Det betyder att möjligheten för muslimer är så stort. Om vi utnyttjar det, om vi förstår det. Att älska Allah subhanahu wa ta'ala, att tycka om Allah subhanahu wa ta'ala, det betyder att det finns människor som vaknar och sover och äter och lever och gör allt med Allah. Det finns människor så. Subhanallah. När de hälsar dig genom Allah subhanahu wa ta'ala. För Guds skull. När de äter mat, de gör dua till Allah för att få krafter, för att de gör ibadah. De dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala. والذين آمنوا أشد حبا لله. De som tror på Allah subhanahu wa ta'ala, de tycker mycket om Allah subhanahu wa ta'ala. De glömmer inte en moment utan att de kommer zikr till Allah subhanahu wa ta'ala. De vet att Allah subhanahu wa ta'ala ser och vet allt. والذين آمنوا أشد حبا لله. Det är inte konstigt att vi människor älskar Allah subhanahu wa ta'ala. Men det som är konstigt att Allah subhanahu wa ta'ala älskar oss. Alltså människor, det är inte konstigt att de tycker och tror på Allah och tycker mycket om Allah. Men om Allah älskar en av oss, det är fantastiskt. Ni måste fundera om det här ordet. Ibn al-Qayyim, han brukar säga 10 saker som det finns här på tavlan, som ni har tittat. Den första är: lämna inte Koranen. Alltid kom närmare till Koranen. Läsa Koranen. Gå igenom Koranen. Fråga Allah subhanahu wa ta'ala. För Allah subhanahu wa ta'ala säger: وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. Han gjort Koran lätt för oss att förstå det. Så lämna inte Koranen. Du kommer närmare till Allah subhanahu wa ta'ala. Du kommer till den här målet som du säger: أنا أحب الله. Om du säger jag älskar Allah, vad är din verklighet? Vad är din fakta som du kan visa till andra? Om du älskar Allah subhanahu wa ta'ala. An-nawafil, den andra saken, den extra som vi gör salat 5 gånger och det är plikt. Men det finns massa andra salat som kan ta dig och gör dig när till Allah subhanahu wa ta'ala. Nawafil. När du får barn, när du får pengar, när din hälsa är bra, gå ner och gör 2 rak'at till Allah subhanahu wa ta'ala. Tacka honom för vad han ger till dig. För det är mycket enkelt att vi kan se människor som du kan inte alls röra sig. Så alhamdulillah, an-nawafil, det betyder att extra godgärningar att komma närmare till Allah subhanahu wa ta'ala. Den tredje saken, zikr. Zikr att alltid, men istället att vi tar så många timmar för bara snicksnack utan att någonting